1-1 borta mot BK Häcken och ett steg i rätt riktning, känns det som, eller vad säger du? Absolut, det tycker jag. Det var ju en, det är ju tuff motståndare, ett av de lagen som har ambitioner att vinna SM-guld i år, så att det var det. Fick ju en tuff inledning där första 5-6 minuterna där vi inte riktigt hängde med alls, och de hade några lägen där och straff där också. Men sen tycker jag vi jobbar oss in i det, och det var väl en viktig del av den här matchen, att vi ska känna att vi kan förändra matchbilden när det går lite sämre till att det ska kunna gå lite bättre. Och det tyckte jag vi gjorde egentligen två gånger. Dels i första halvlek då, när vi kom tillbaka starkt efter en kvart 20 minuter och började få igång vårt spel. Och sen i andra halvlek när vi får den i trynet där direkt efter 30 sekunder 1-0. Det var ingen bra mål att släppa in där, men då kommer ta den 10 minuter ungefär och sen kommer vi igång direkt. Och sen tycker jag vi spelar ganska bra fotboll under en ganska lång period i andra halvlek och får också ett mål där som betyder mycket, och då får vi lite momentum. Och det var ju nära med lite flyt där, så kunde det bli 2-1 också på slutet. Om kanske det hade fullt ut speglat matchen, för de hade ju som sagt några chanser också. Men 1-1 är väl helt okej från vår sida, så att det är en bra pusselsten att bygga i på det här bygget framöver. Igår pratade vi om reaktioner. Du pratade själv om inledningarna av båda halvlekarna, men även reaktionen efter bytet. Det känns som att det verkligen hände någonting. Vad säger du om det? Ja, det blev ju bra där. Det är väl att så det var runt 10-12 minuter kvar och det kom in tre pigga gubbar med friska ben som känner att de har allt att vinna och inget att förlora. Ibland blir det, går det bra, ibland går det mindre bra när man byter. Men den här gången så var det kul för Dennis att hoppa in och göra mål nästan direkt. Så att det var roligt, så att det var bra, absolut. Avslutningsvis, vad är den summerande känslan efter denna match? Nej, det är absolut som jag sa, att vi har tagit ett steg i rätt riktning. Att vi kan lägga en pusselbit i bygget, att vi är på väg åt rätt håll och att vi har några saker utav det vi har pratat om och jobbat med i veckorna har gått på rätt håll, både spelmässigt och gruppdynamiskt, så att det var bra. Sen har vi en lång väg att vandra fortfarande, och det finns många saker som vi behöver jobba jättemycket på att förbättra. Passningsspelet är väldigt ojämnt, vi har vissa perioder vi spelar väldigt bra och vissa perioder där vi gör alldeles för enkla passningsfel och tappar bollen i fel läge och så vidare. Så att det har vi en hel del att jobba på, men det vet vi om, så att det är bara att hem och träna igen.